Eller har en sur liten djävulsk liten hund egentligen. Titta, där är det som en hund. Han ser sig själv. Han är helt... Ja, vad är det för någonting? Som ni hör så låter han verkligen jättefjantigt. Men det är inte så hälsospel. Jag visade honom sig själv i spegeln igår. Då skulle han bara titta om det var någon på andra sidan. Jag ska bara visa en sak som är lite kul. Så. Lilla bus! Lilla bus! Se hit chansen! Hej! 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 Sen ska jag se Mishka. Den här pratande husky. Han ska bli likadan. Eller husky. Och han har varit ute på promenad flera gånger idag. Näsa. Ja, där har jag nu. Lilla farbror. Som ni ser, han har en jättemustasch. Titta. Nej men, vad värst vad vi skulle kråla runt. Ja, som ni ser så. Hörru. Var det inte bra? Nej, det tycker inte. Han vill inte vara med mer. Egentligen. You must be with us now. Aj! Aj, okej, om du byter sådär jävligt. Ja. Men nu fortsätter han i alla fall. Och nu ska han sova. Hade han tänkt. Ja, där. Jag vill sova. Lite trött. Jag är lite trött. Jättetrött. Jag har inte alls någon extra. Nej, jag låter honom sova i fred. Ja. Han ligger alltså jag måste bara visa. Han ligger så lite. Han är skitsöt. Han är bara så söt. Eller hur? Fast nu pratar jag ju bara bra om min egen. Det finns många andra saker. Plus Freja. Han bits. Och det gör ont. Det kan jag lova. Jag passar på här och sitta lite vid datorn när han nu ligger och sover. Men som sagt, det har gått väldigt bra. För att vara... Alltså vi hämtade honom igår. 10 november 2011. Men ja, vi hämtade honom igår då, klockan 4. Hämtade honom hos hans syskon, hans 4 systrar. Varav 2 ska till en ska till Kanada och en ska till USA. Och de systrarna kommer han aldrig få se igen. Sen är det en som ska till uppfödaren i Siljansnäs. Och sen är det en som har redan åkt honom i 8 veckor. Ja, precis 8 veckor. När hon var det så åkte hon till en annan uppfödare som hade köpt en valp från samma kull.
ligger och sover. Den är gullig. Ja. Det gick bra. Förutom att han vaknade 3:00. Och då väckte han mig genom att ta upp min telefon. Han har inte sovit i sin korg, utan han sov på golvet. För det första han gjorde var att kissa i sin korg. Väldigt mysigt. Inte. Men då han väckte mig typ 3. Och först kräktes han, sen kissade han och sen bajsade han. Så han gjorde allt upp. Och då hade han redan kräkt sig på. Jag kan säga att det luktar inte så fräscht här just nu. Att jag känner ingenting längre för att jag är typ vant med lukt. Sen ni måste tala om för mig om ni tycker att jag luktar valp. Alltså så här liksom om jag luktar konstigt. För jag kommer liksom inte kunna hålla typ. Alltså det är jättesvårt för men om han har kissat, han tar på sig inte när han har varit på toaletten. Så då får man kissa på händerna och alltså, idag tvättade jag faktiskt. Alltså nu ska jag ha det som vana. Att så fort jag kommer till skolan ska jag tvätta händerna med tvål och vatten. Noggrant. För det är inte så fräscht om man ska ta någon i handen så luktar det liksom valpkiss. Och sån här Royal Canin. För han äter ju sån Royal Canin mat. Valpmat. Så ja. Och den luktar inte gott kan jag säga. Den luktar bättre än Frejas Iams mat. Men den luktar inte gott. Ja, nu har vi pratat om Svensson. Igår spelade vi teater. Hela dagen. Jag känner mig väldigt nöjd med min egen prestation. Och många andras också. Ja. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Alltså nu måste jag bara se. Han ligger jättekonstigt. Han ligger liksom med fötterna åt ett håll. Men resten av kroppen åt andra hållet. Så andra sidan. Ja. Så att om jag är lite svart runt ögonen så kan det bero på att jag hade så svart. Ja. Men alltså om jag är svart runt ögonen så beror det på att jag hade svart liksom hela så här verkligen igår. Fredagsmys. Så. Ja. Det är radio lite grann här bakgrunden. Så men jag har inte så mycket mer att säga. Så att ja, ni får väl fråga om det är något ni vill fråga. Tjena Nixon! Jag glömde säga det i början, men tjena Nixon!